Nice. Folk south i lilla treeline här. Lars, vi satt och vinkade på de här. Ja, då. Jag har 90 skott. Hur mycket skott har du? Jag har också, jag har 75. Två pers, det är fyra pers. Det är fyra. Jag kommer, jag springer till dig. Folk south. Jag kommer. Jag tar det, Hypno, jag kör. Jag kommer, Lilla, jag kommer. Folk south east. Lars, jag kommer tillbaka. Lars, jag kommer tillbaka. Vart ska jag, Lilla? Vad ska jag göra? Vart? Det är två pers south east, det är treeline. Droppa nu, jag kommer till dig nu. En är snubbe, east, en är uppe east, East de är, där uppe. Va? Det är ett fullt lag som springer south east. Larsson kom. Ja, jag vet, jag kommer. Push it south. Han springer på berget. Oh my god. Jag hoar så. Låt den gå ner. Vi har fem. Häcken, hjälp han där borta. En flash. Nice, Lilja. Squish, en dag south. Jag har tre. Han är i smoken, upp till vänster, Lilja. Makeshift. Jag nejdar smoken. Fem vi. Är nere i tre. Lars, jag är bakom dig. Jag nejdar han. Han nejdar. Han är vid trädet tror jag. Jag har ingen nej. Jag kan gassa. Han är där, what the fuck? Armor. Det är fyra vid en, igen. Den här vi med ju. Det är typ två vid en. Squishy barn. Jag har han. Nice. Han är död. Han är sista här i skogen, vilken kona. Twitch och det. I smoken. Han är död. Nice. GG bro. Hey, GG man. Fett nice för att oss. Hey, GG man. Det var fett för att oss.